Ja, för tredje staden i rad så har vi anlänt i åska och ösregn. Så är det när det är regntid kanske. Det här är alltså Hotell Santa Lucia i Mérida. Och här har vi en pool. Får vi se om den är så här ledig när det är sol också. Detta rosa hotell ska nu härbärga oss i två nätter. Och här är rummet 532. Får vi se om det tänker vi oska hela dagen eller om det blir bättre så småningom.